1-1 mot Vasalund. Vi börjar med det här. Berätta om ditt mål. För det var du som gjorde mål för Gävle IF idag. Ja, vi gjorde en återerövring långt ner på deras planhalva. Sen får Makondele bollen, så säger jag att han får lite tid, så drar jag in i straffområdet. Så fint inlägg och så lobbnick i bort där bollen kom. Svårt för målet. Du har ju varit med ett tag, gjort en del mål. Är det fortfarande kul att göra mål? Ja, det är kul. Jag var ju målskytt förr i tiden när jag var ung, så det blir färre och färre för varje år, men det är lika roligt varje gång. Du, vad fick du för helhetsintryck av matchen idag? Vi äger väl större delen av matchen. De har några farliga bollar bakom oss, annars är det ganska lugnt. Men vi är väl lite för... De har i och för sig många spelare hemma, men det är lite för ödlös sista delen. Går lite för sakta emellanåt, men stundtals var det bra, men det finns saker att jobba på. Det var ju ett nytt spelsystem för många av spelarna, så det... 4-3-3, hur kändes det? Ja, det... Vi, som sagt, vi hade mycket boll, men det blev lite statiskt emellanåt. Men jag tyckte vi gjorde det bra, för vi har bara tränat igår första gången. Vi gjorde det förra året några gånger, men det är som sagt ganska många nya. Så det, jag tycker det var helt okej ändå. Du, vad skulle du säga, nu är det 3 veckor kvar till seriepremiär. Vad skulle du känna framför allt behöver jobbas med eller förbättras? Eller vad tycker du nu ska fokusera på nu, fram till dess? Det är väl helheten, men försvarsspelet tycker jag funkar bra. Det gör lite mer mål, skapar lite fler målchanser och får lite mer... Ja. Vi vann ju 2 matcher där i början, men få tillbaka den vinnarmentalitet som vi hade slutet på förra säsongen, när vi verkligen gick för det hela tiden. Men jag har ju förlorat några matcher här, så det är svårt att... Eller det blir ju lite... Man kanske går ner sig lite. Men få tillbaka det, vinna någon match, så vill jag vinna på träningar och göra lite mer mål. Du, 7 nya in i truppen och 12 stycken ut från förra året. Hur, vad tycker du om truppen? Som sagt, som vi sa tidigare, du har varit med ett tag. Hur känns just den här truppen för dig? Det är ganska mycket ungt. Så det är lite nyare spelartyper, om man säger, från min generation är lite mer tillbakadragen. Nu är det mer framåtanda. Så där. Det är roligt att se. Sen, ja, ungdomlig entusiasm kan man väl. Sen... gäller att få bitarna på plats så man inte, ja, inte allt för mycket, men ha en lagom balans. Det är väl. Men truppen tycker jag ser intressant ut. Vi kommer mer och mer, vi får jobba varje dag tillsammans. Så hoppas det blir bra till slut. Det tror jag också. Får lära dem allt du kan då? Ja, det går fort.